Hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt där på vår kanal. Jajamän, yeah. Så är det faktiskt. Nu fick vi välja här, vi fick rösta på massa roliga saker. Och då tog folk den tråkigaste. Då tog folk och röstade på säng. Yeah. Vilket är helt ofantligt konstigt att folk ens röstar på. Ska du göra en dvärgsäng eller vad håller du på med nu? Jag gör ett bord här. Ett nattduksbord? Ja. Ja. Då röstade folk på säng. Det fanns här lion, varmkorv i bröd, figgens mamma. Och så väljer de säng. Jättekonstigt faktiskt. Tycker du det, Figgen? Jo, det tycker jag faktiskt, ja. Figgen håller med mig. Ja. Tycker att det är jättekonstigt. Så det är ett nattduksbord. Ska det vara fyrkantigt eller ska det vara runt? Gör det som du vill. Gör en alarmklocka också. Va? Ja, det hörde vad jag sa. En alarmklocka. Ska vi se, Clay. Ja, men säng, det finns ju roligare saker än att göra säng faktiskt. Ja. Clock. Sån. Så tar vi en frame. Sån. Och så tar vi clay. Svart clay. Vit clay. Because, jag vet inte varför. Vi kan ta lite blue stain. Nej, den är purple den jäkarna. Red då. Red stained. Det här är alarmklockan. Alarma! Alarma! Så där. Och så kan vi ta och lägga på en liten sån då, va? Och så tar vi, heter den iron. Iron fenceler. Så. Iron fenceler. Är du god eller? Så, det här är alltså speakers. Förstår du? Speakers. Ja. Och det här är själva klockan då, så att säga. Radio, sån här, vad heter det? En radiospratare. Nej, vad heter det? Kolla alarmklockan där. Jag har satt en alarmklocka där. Den var väldigt fin. Alarm. Alarma! Så. La bomba! Okej, passa. Paradox. Paj. Vad heter de här lysande sakerna jag alltid glömmer bort? Dust, stardust, dust. Nej, de heter... Mycket... Glowstone, ja. Glowstone. Jag glömmer alltid bort vad glowstonen heter. Mm-hmm. Det är tydligt. Ja. Glowa. Vad håller jag på med nu? Ja, men snälla någon. Kan jag inte stava i mitt liv? Varför kan jag inte stava i mitt liv här? Jag vet inte. I... mitt liv. Glas. Vad vill du ha för glas på glaset? Det vet inte jag. Gult kanske? Kanske där kanske. Ja, får du gult. Tack. Snäll då. Så. Ja, jag är rätt så snäll faktiskt. Det här är en fin liten lampa. Är du klar snart? Ser ut som en svamp. Vad sa du? Ja, det är en svamplampa kanske. Ja. Oj, en svamp. Okej. Okay. Asså, du. 2.48, det klipper vi bort. En svamplampa. Du är ju tröttiga. Ja, ah, det var inte lite meningen att säga så. Så. Nu kan du säga så här. Ja, Whippet Whippetson är tröttskaft. Nej, det är ingen som vet vad jag sa efter att jag klippte bort det. Så. Aha, okay. Det här är en lampa. Det kommer ju folk undra bara för att du säger så. Ja, men det får de göra. Ja, okej. Okay. Så jag hjälper till med din säng här. Visst. Har du gjort en hobbitsäng här? Ja. Nice. Måste ju spara lite tid också. Very, very nice. Tack. Varför har vi inte rött någonstans? Därför, jag ska det här är madrassen bara. Det är madrassen, ja. Ja. Yeah. Jag tänkte lägga rött över här. Ja. Red wool. Red wool. Va, hur menar du rött över? Menar du med carpet eller menar du... Nej, jag menar alltså typ så här. Så här. Ja. Yeah. Du kan nästan köra den ända ut. Varför lodd... Ja. Det hänger lite här. Vänta, whippy dip. Ja. Låt det bara vara så här, nu ska vi se. Låt det ske. Så. Ish. Jag gjorde ju så, ish. Så, och sen, nu kan du bara fylla på allt utom det här inne. Varför det? Därför, det har glidit av lite här. Det har du gjort, ja. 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 Här ska det vara också. Jag är lite artsy på det sättet. Så. Ja, där också. Där har du glidit av också. Här. Du är på glid. Här har du glidit av. Så. Nej, det har du inte alls. Vi tar bort det. Så. Det är ingen som kommer se den här madrassen sen, eller vad menar du? Ja, lite. Så det är inte madrassen, det här är underkastet så att säga. Ja. Inte underkastet, lakanet heter det faktiskt. Ja, underkast. Ska du göra en... Kör väl kvarts eller så vi kan använda stairs? Ja. Kudududden. Lille kudududden, repeat. Va? Vad sa du? Kvarts? Vi gör en liten kudududde. Kudududde, ja. Ska det vara så här? Är det här bra tycker du? Är du nöjd med... Är det där? Vad är det du funderar över? Jag funderar över ditt liv. Över mitt liv? Så. Ja.
Är de här stolparna? Tycker du de är fina? Nej. Kan lägga på lite carpets. Jag lägger på lite svart carpet där. Oj, det där var svart ull. Oj, oj, oj. Ska vi då ha sån där? Ja, why not? Why not? Why not? Det borde egentligen vara en gavel här. Ja, det borde det faktiskt. Så här. Typ en gavel. Ja. Yeah. En sänggavel liksom. En riktig gavel. Du, vad heter det? Fence. Borde det inte vara fence istället? Så här. Jag vet inte. Det här är en sänggavel, vet du. Ja. Yeah. Så här. Kolla vad fin liten gavel vi har gjort nu. Det är det säkert, tror jag. Jag litar på dig. Det gör du, ja. Nej. Kolla på gaveln nu då. Jättefint. Ha? Det var väl trevligt. Det var mysigt. Det var mysigt. Och så har den en larmklocka där och så är det, ja, en lampa här. Ja. Nice. Oh shit, den där lampan vet jag inte riktigt om jag tycker om, men okej. Okay. Gör så här. Så. Väldigt fin lampa. Jag får vara lite större så här. Så. Så där. Väldigt fin lampa. Aldrig sett något liknande i hela mitt liv faktiskt. Ta bort den här. Kolla under sängen. Kolla under sängen. Jag bara ser. Vad har du gömt under sängen? Oh, hopp. In med mig. Vad är det här för någonting? Det är ett avslaget zombies. Åh, oh, herregud. Nej, det här var doable. Det är inte det bästa vi har gjort, men det är okej. Okay. Ja, det är det. Ja, det är verkligen inte det bästa, men det är en säng i alla fall. Det är det. Vi skyller på att folk valde ett dåligt tema. Mm. Kavaj, kolla en kavajunge. Ja, gud vad han oproportionerligt. Här är en säng då, med en jättekonstig hög kudde. Ja, den får okej med. Det är lite trevlig idag, den får okej med. Okej, okay, jag tyckte den var asfull. Ja, det var den, men den får den okej. Här är en creepersäng. Ja, men den här var bättre. Den är också en sån här trevlig liten gavel, den får okej med. Din gavling. Jag gjorde en gavel. Grävling. Är en jättestor röd säng med vit kudde. Den får den okej med. Det är korta ben. Fan vad tråkigt att folk verkligen röstade fram säng, att vi skulle göra säng. Jag vill göra lejon. Ja, jag vill göra varmkorv. Det gillar du. Ja, den här är väl okej. Men jag undrar om... Den här var väldigt fin. Mm. Jag undrar om folk då röstade fram säng för att de har dålig fantasi eller att de ville ha någonting lätt att ens göra liksom. Ja, det vet inte. En dubbel, en sån här himla säng eller heter. Ja. Ja. Nej, de skulle, ja, den får okej. De skulle gjort så här lite hängande grejer också. Ja. Här är en till, här är en dubbelsäng. Här är en dubbelsäng. Den är någon som ligger där. Bara huvudet ligger där. Jobbigt läge. Där, bara huvudet ligger där. Åh, stackars. Det här då, vad är det här för någonting? Oh, den här får en god, den här får en god. Bam! Så, den här drömmer nämligen om en... Ja. Det här är bara ett stort... Nej, kolla! Nej, kolla! Det är två små gubbar som stod och pratade. Okej. Okay. Fan, vad coolt. Den här... Ja. Det var ingen bra. Tråkig äkel. Men den hade inga kavajögon, så den får den okej. Okej. Okay. Det här... Det är tråkigt då. Den får en poop ut mig. Vad är det här för... Vet man inte. Nej, kolla! Det är någon som sitter vid datorn och inte fått en axel. Den här får en goda mig. Ja, vilken shit, vilken fin gavel de har gjort. Mm. På sängen. Duktiga. Här får okej. Okay. Ja, den fick väl okej. Okay, för att den är ju en röd säng åtminstone. Det är en röd säng. Fast det här är också en röd säng. Oh! Ja, det här var lite trevligt. Den får den okej. Okay. Jajamän. En boningssäng. Ja. Nej, kolla vad platt han är. Han har dött. Ja. Ja, han har dött jättemycket. Han har ett guldskärp, han får den okej. Så. Bam. Tycker vi är trevligt. Bam! GG! Varför låter jag så förvånad? Varför låter du så förvånad? Ja. Ha? Klart vi går och vinner, vi har gjort en radio här. Ja, vi kom lika med tvåan. Nej, shh, shh. I poäng. Shh, tyst, okay, tyst. Vi vann där. Okay. Vi signar upp oss igen så kör vi en gång till. Ja då. Okej, så var vi tillbaka igen och så här ser ni att vi har ett theme zombie. Vi hade jätteroliga saker att rösta på igen. Vi är inte bittra, men... Vi röstade faktiskt på lejon, men vad röstar folk fram? Jo, zombie. Och det känns som att man har gjort det ett par hundra gånger också i Minecraft nu. Check. För jag tror att folk tänker så här, ah, men zombie. Ja, men då drar vi fram ett zombieägg. Mm-hmm. Typ så här. Så.
Bam! Och så tar vi och kopierar den liksom. Mm. Ja, ja, det är jag vilka är de klassiska fötterna helt enkelt. Kan jag ta bort den här nu eller? Det vet inte jag. Nu tar jag bort den här. Age. Oh! Han kan vara bebis. Du kan vara bebis. Despa. Vad sa du? Jag sa du kan vara bebis. Schysst. Mugget. Nu har jag gjort en fot. Mm. Vill du ha hjälp eller? 1, 2, 3, 4, 5. Vill du ha hjälp? Ja, alltså vi är väl två om det här. Ja, går det faktiskt. Så. Är det här stövlarna eller? Ja. Och sen tar du för en lite grön klej som kroppsdelar då, eller? Ja. Då ser han ut som Hulken i och för sig. Du är Hulk. Okej. Sås. Ah, ajabaja fikon, Kalle. Så. Yeså. Har du ätit fikon på sista tiden? Nej, jag äter inte fikon. Vad var det? Vad skulle jag göra det här? Det är skitgott ju! Det vet jag inte något om. Nej, fikon är riktigt gött. Torkade fikon, det är riktigt, riktigt gött faktiskt. Så, vad har du gjort, Figgen? Jag har gjort... Ja, fast det där ser inte bra ut. Kom upp här från och kolla ner. Det blir jättebra, ser du. Nej, det blir inte bra. Jo då. Nej. Jo då. Nej. Fortsätt bygga istället, sluta tjafsa. Jag blir så förbannad. Varför har du gjort den så bred? Varför har den byxor på sig? Vi tar och gör den lite obredare här. Så där. Okay. Den var väldigt bred faktiskt, Figgen. Okay. Han var kobent. Här. Han eller hon med det. En. Du gör byxor där, ja. Ja. Så där. Han har en kort byxor på sig, eller? Ja. Lite blandat, den är slitet liksom. Han har lite hål i byxorna. Ja, tycker jag. Han tappar byxorna. Han tappar byxorna. Så där någonting. Så ja. Fina byxor där fick dig. Tack så mycket. Ja, var ju jag med och hjälpte till här. Vad är det där för skit? Så. Sätt ut massa klej där. Ja. Ska det här vara ett ben eller vad menar du? Ja, det är ju skelettet som syns lite. Ja, men. Så, käften nu. Okej. Okay. Låt det bara ske. Trevligt. Ja, Figgen med gott folk. Han jag har den här kanalen med. Trevlig herre. Ja, Ada. I sina samsta år. Mamma. Det är hon, ja. Det är hon, ja. Nice. Nu ska vi se. Nu kanske borde öka tempot lite. Ja, jag vet inte vad du gör nu. Så att det... Nej, men, du har gjort en blodpöl här nere. Ja, då. En tröja kanske? Den. Nej! Jo, men jag ska göra den bättre. Okej, okay, lycka till. Tack, tack. Tror inte på dig, men... Jo då, kolla nu. Är det inte livet? Jaha. Ser du? Visst blev den bättre? Ja, då. Nice där. Men du, hur mycket tröja ska han ha på sig, stackaren? Jag vet inte. Det här är tröjan klar. Han kommer bli skittrött. Han får bli lite kort i rocken. Ja. Lite som dig. Så... Inte... Det här är alltså hans arm som sticker ut av fickan. Ja. Yeah. Så. Han blir inte alls så himla kort i rocken faktiskt. Nej, det blir han faktiskt inte. Sådant. Nu är det 3 minuter kvar. Ja. Yeah. Ska vara någon för händer här nu då? Han står och pekar med fingret. Ja. Yeah. Det är väldigt korta armar då. Ja, han får lite längre armar. Så där. Nej, så kanske. Trasiga kläder har han också. Ja. Jaha, nu gör du så, Jan. Ja, han bara lägger in lite annat. Vet du. Nu har han axlar här. Där. Nu går vi ner där. Här är alltså hans trasiga. Så där. Oh! Oh, Trevlands. Vet du, det är ett nytt avsnitt som inte jag har sett. Vadå? Walking Fear of the Walking Dead. Yes. Tycker vi om. Det tycker vi om. Det här kommer bli ett bra bygge. Jag känner det på mig. Det tror jag. Så. Ja, trevligt. Så någonting. Men bara huvudet saknas då. Ja, då får vi göra en hals först. Han här, han har en liten här också. Så. En hals först, ja. Ja. Mm, det är den bästa halsen jag sett i hela mitt liv. Tack. Ja. Han har blod här. Där har han blod.
Där han blev jag vet inte vad du gör nu faktiskt. Ett huvud. Är det huvudet? Ja, då får han en näsa här, stackaren. Så. Varför har han en brun näsa? Jag vet inte. Lägg av, tyst. Jag ska fixa en näsa. För dig. Tyst! Nu får han en bättre näsa. Så. Så. Är du nöjd nu? Ha? Vad fan? Nej, det är inte bättre att göra så här. Ja. Mm. Ja, visst. Om du känner så. Så, öga. Öga. Ja, oh, nice. Då får han ju göra så här. Ska det... Ah. Och så sätter vi någon svart någonstans. Ja. Yeah. Clay. Här kanske. Tittar han uppåt. Han är lite skelögd när jag kan. Eller det är kanske inte skelögd. Så han får titta rakt fram så här. Okay. Det var ju såg ju väldigt trevlig zombie ut. Ja. Det ser ut som en marsian typ. En utomjording. Vad sa du? Han har lite hår. En liten hårtust där kanske. Bara på ena sidan. Oh shit. Så ja, stackaren. Ska han ha någon mun då? Ja, jag har rött där. Jag har inte rött. Så här. Så. Nej. Jo, tyst. Nej men. Varför fick han inte ha en carpet som mun? Nej, det är fult. Jaha. Jaha. Nice. Jaha. Ja, det här var en... Det var... En poop. Jag funderar på att lägga poop på alla som gör Minecraft-zombies. Oh shit. Den här var lite rolig. Ja, den får en okej, tycker jag. Den får en okej. Den var lite inte så Minecraftig. Det tycker jag är bra att de tänkte i andra banor. Den här var också lite rolig. Ja, den tänkte underbar, de inte vet. Också så här Minecraft-ish. Det ser faktiskt mer som ett troll faktiskt. Helt ja, allt. Det är det faktiskt. Här får du superpoop. Det är på något sätt är okej om vi inte vinner den här. Ja, det var rätt. Vi gjorde inte det bästa bygget vi gjort någonsin. Nej, det kändes bra. Åh, men... nice. Den här zombien har en stor... lite Austin Powers där. It's a big... Johnson. Ja, precis. Okay. Nej, men vad var det jag tänkte på? Jag glömde fan rösta superpoop på den förra. Ja, okay. Minecraft zombie. Aj. I guess. Med creeper mun. Aj, poop. Ja, den får en pop. Vad sa du? Du tänkte på... Jag tänkte på något, men jag glömde det. Den här var ändå okej. Okay, ja, jag sa ju att jag skulle rösta på alla zombisar som Minecraft hade gjort, men det blir en okej okay på den. För att det var den var okej okay zombie. Ja. Det var en okej okay zombie. Där är en halv äten hjärna och där är en... ja, det var det. Det ser ut som en typ Dr. Lab-coat av något slag. Varför gör de creeper-mun på dem? Det är för att de inte vet hur en zombie ska se ut, kanske. Okay. Eller ja, du vet inte vi riktigt hur en zombie ser ut heller. Den här gillar jag. Det är en zombie som slåss mot en människa. Det är blod på hans arm här. Ja. Stackaren. Oh, den här var också en zombie. Den där vet jag, det är en grodzombie. Men ja, den här zombie däremot, den var okej. Okay. Jag poopade den faktiskt. Det gjorde jag. Jag tyckte den här zombie var okej. Okay. Det är blod överallt och ont i huvudet. Oj, och vad är han dräcklar. En zombie med, vad heter det? Diamond armor. Diamant armor. Ja, den får en okej. Ja, och dräggel. Jättemycket dräggel. Lite som du. Här är en som går med paraply. Jag vet inte vad det här är. Den får du poop. Jag vet inte, vad är det i huvudet på han för någonting? Ja, det vet har han inte. Smycken på sin zombie? Är det två zombies i pixelart och sen så är den... han har groda ögon. Den får han okej ut mig. Så. Nej! Vad är det här då? Jag vet. Jo, den är på kyrkogård. Den får han okej. Så. Åh! Oh. Ja, den här vann. Ja. Vi kom på... Den här vann, det var inte så konstigt. 78. Vi kom väl typ fyra dem. Ingen aning vart vi kom. Men den här förtjänar faktiskt att vinna. Ja, det var lite kreativ. Inte så ledsamt att vi inte vann den här faktiskt. Nej, det är helt okej. Okay. Jag kände att det var dudde. Ja, vi vann nu sängen i alla fall. Det är alltid något. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på Figwhip. Så ses vi då. Det gör vi. Jajamän. Hejdå! Hej! Figwhip.
Pig.